Ja, varmt välkomna till Kamratgården. IFK Göteborg har precis genomfört sin sista träning inför matchen imorgon mot Örebro. Och återigen har vi med oss Magnus Hedlund. Välkommen. Tack så mycket. Du var så duktig senast så att vi kör på det här nu. Jaha, vad bra. AIK borta senast. Vi får börja med det, många undrar. Hur är det med huvudet? Ja, det är jättebra. Det är lika snurrigt som vanligt. Så det är ingen skillnad. Det är ett mynt påverkat inte det. Det blev lite blod och häftapparat. Ja, det blev det. Det kom ett mynt och det seglade ner på min skalle och det gick hål. Och så fick jag en sån här, ja, häfta ihop det med någon häftpistol. Då. Så att, ja, det, så är det. Så är det. Matchen? 1-1. Ja, det tycker vi gör en bra bortamatch. Speciellt då mot AIK då på bortaplan på Råsunda. Där det är tryck och... Vi känns återigen som vi har bra kontroll och vi hotar dem som vi vill göra i djupet runt deras innebackar. Och Sanna hade några fina instick bland annat både till Robin och Tobbe och Sobralens fick vi en fin djupledsboll av Tobbe med. Så att vi kände att där hotar vi rejält alltså. Jag tänker på poängen, naturligtvis oerhört viktig och kanske ännu viktigare hur den kom till. Ja, men för framtiden tänker jag. Ja, men det var lite den känslan efter att det här är en investering för framtiden. Vi, efter deras 1-0 så klart att då saknar vi energi. Det känns det och vi kanske börjar lite grann och känna liksom att vad ska vi göra nu? Inte igen liksom. Sen lyckas vi forcera. Dels de som kommer in gör det jäkligt bra. Och tillför energi till laget sista kvarten. Och då någonstans börjar vi tro på det igen och så öser vi på. Och få den här långbollsfrisparken som vi trycker in. Ja, härligt. Jag tänker på det, vi pratar om poängen att den är viktig. Men är det inte så lite grann att hur viktig den är, det får vi svaret på imorgon efter Örebro-matchen? Ja, lite så känns det faktiskt. Den energin vi hade i omklädningsrummet, det var precis på samma sätt som de har vunnit. Och den vill vi ta med oss och verkligen utnyttja då mot Örebro. Mm. Så att vi får det tryck som vi hade mot Norrköping. Men samtidigt minimera våra misstag som vi gjorde mot Norrköping. Det får ju inte ske. Nej, vi gör så att vi tar och lyssnar på vad Hjalmar Jonsson tycker om matchen senast. Ja, Hjalmar Jonsson, sjätte allsvenska målet för dig senast mot AIK. Ett viktigt mål. Ja, innebar en pinne och det var skönt att få med sig det hem. Vad tycker du om matchen i sin helhet? Vi gör en ganska bra match. Står upp bra och spelar ganska bra. Spelar lite enklare och rakare kanske. Men tycker överlag gör vi en bra match. Nu är det Örebro imorgon. Har ni fått reda på det ni behöver veta om motståndarna? Vi har gått igenom dem innan träningen här på morgonen. Sen är det upp till oss att prestera imorgon. Du är delad skytteligaledningen interna. Hur känns det? Det är väl kul, men ja, vi får se. Jag kommer nog inte att vara där i slutet, tror jag inte. Magnus, om vi tänker på, eller jag tänker så här. När motståndarna har kvitterat eller tagit ledningen så känns det som att vi har blivit lite ängsliga, tappat matchplanen lite grann. Håller du med det? Ja, det gör, delvis gör jag det. Och det är mer mentalt än att det har något med det fotbollstaktiska att göra. Vi vet vad vi ska göra och vi gör det varje dag. Men det är nog mer på mentala planet. Så att, det är i alla fall vår analys. Prestationen är ju tyvärr inte samma som antal poäng enligt mig här. Vad känner du behöver bli bättre framöver nu? Nej, vi måste bli tydligare in i boxen i straffområdet. Hota första stolpen bättre vid inlägg. Komma in med fler spelare in i straffområdet och vara tydligare helt enkelt. Och, så att vi är där när inspelen kommer. För det gör det, för så skickliga är vi. Så att vi kommer att hota boxen med passningar och genombrott. Men vi måste också ha någon att spela till. Sista tredjedelen. Det känns som det är där, det lilla. Vi såg ju Sanna ett antal stick i djupled. Ja. Det är ju millimetrar ibland. Du är bra på att analysera. Ja, jag försöker. Det är precis så vi känner med. Det är den sista delen som vi ska in. Kanske till med sista sjättedelen. Mm. Alltså att verkligen gå hela vägen över kortlinjen på något sätt. Mm.
Om vi kliver vidare lite nu och jag tänker på, det blir tredje matchen denna veckan med matchen imorgon. Mm. Hur tränar man under den här veckan? Är det bara lätt och vackert? Så är det ju. Alltså, det är tre stycken maxprestationer och däremellan så jobbar vi med analys, vi tittar på klipp, vi försöker stänga matchen som har varit och se framåt och ta med saker som har varit bra men även saker som vi ska förbättra. Men träningsmässigt handlar mer om att på något sätt underhålla, invitera läget hos varje spelare. Och det är självklart är det så att de som har spelat mycket får ju mycket återhämtningsträning. Och de som har spelat mindre får ju köra på lite så att de är beredda. Så det är någonstans, det blir väldigt, kan man säga, tre grupper då. En rehabgrupp, en återhämtningsgrupp, en fotbollsgrupp. Det gäller det att organisera upp det också. Ja. Jag tänker på efter matchen mot Örebro nu så är det 8 dagar till Häckenmatchen. Det innebär en vecka där ni får träna i lugn och ro. Ja. Känns det som att det behövs nu också? Ja, både och. Alltså det är egentligen när man är inne i det här så vill man bara köra. Så att, jag menar, vinner vi nu imorgon så vill man ju helst spela så snabbt igen. Ja, det är så. Ja. Så att jag tror att det är mer att få en lite mer normal träningsvecka än vad vi haft denna veckan då. Mm. Yes. Vi ska lyssna till en spelare som gjorde sin första match från start senast, Tobias Sana. Nej, men det kändes bra. Jag kände att jag hade ett lugn inför matchen och visste att det skulle bli en rolig match att spela. Och för min del kändes det som en perfekt match att komma in och jag visste att deras backar är väldigt offensiva, men det fanns stora ytor för mig att jobba. Och deras backlinje ville stå högt och jag gillar att sticka in de här bollarna på Hussein och Söder bakom backlinjen. Och det kändes som att det fanns enorma ytor för mig att sticka in. Och, nej, men för min del kändes det riktigt bra och jag kände mig pigg och var laddad att spela en sån match. Precis som du sa, du satte många bollar i upplid. Det var bara synd att de sprang lite fel. Nej, men fel och fel. Det, från tv-vinkel kan det se ut att men de var nära. Det kommer, det är det lilla som fattas, men de kommer sätta dem nästa gång. Vi sa ju att du gjorde din första match från start senast. Hur upplever du konkurrensen på mitten? Det är många, många spelare om platserna. Ja, men det är en tuff konkurrens. Om man ska spela i Blåvitt så måste man acceptera att det är så här. Men det är klart att man är besviken om man inte får spela. Men det är bara att gilla läget och ta vara på chanserna man får och bevisa. Det är mitt mått att jag måste bevisa varje gång jag får chans. Jag är utanför så får jag ändå vara glad och positiv och fortsätta. När jag väl får chans så måste jag ta den. Ja, Magnus, du pratar lite grann om belastning på de olika spelarna. Då kan vi kliva över på det kanske. Hur är läget i truppen just nu, dagen innan matchen mot Örebro? Det är bra. Vi har fortfarande Mikael Dyrstam på rehablistan och Sam Larsson. Övriga är disponibla. Sälla körde fullt på träningen nu. Ja, så att han är tillgänglig om det är så. Vi kliver över på matchen imorgon. Örebro, är det ett 4-3-3-lag? Ja, offensivt? Ja, det vill jag påstå att de är. De vill i alla fall jobba så i sina utgångspositioner, offensivt. Och har en idé och har jobbat med det några år under Sixten då, så att det är en ganska tydlig idé. Men de har väldigt stor omsättning på spelare i sin trupp har de haft. Så att de känns som man vet inte riktigt vad man har Örebro just nu. Nej, de funderar nog också var de står någonstans och det ska vi se till att de får fortsätta fundera på. När vi pratar offensivt 4-3 Örebro så tänker jag direkt, ja, då är det väl 4-5-1 defensivt då man tänker. Om det är så blir det återigen då kanske ett lågt lag att möta och ni måste luckra upp det här försvarsspelet. Den matchbilden ska vi nog förvänta oss faktiskt, för att de fick ju en liten smäll då mot Åtvidaberg och efter det har spelat 2-0-0 matcher. Och det är klart att de har fått vinst på det, att det går att spela lågt och försvara sig bra. Och det är ju det vi ska utmana och luckra upp. Jag tänker på, som forward så får man inte de här jättestora ytorna om man möter ett lågt. Hur ska man lösa det för att få dem i arbete tillräckligt mycket? Är det bara rörelsen? Är det så enkelt? Ja, lite kan man säga. Det är inte bara så enkelt. Men det självklart har att göra med bollens hastighet, bolltempot mellan spelarna hos oss, men också att vi sträcker på dem allt från spelvändningar från kant till kant, men även i djupled att vi liksom får dem långa. Så att det är ju både att få vändningar för att hitta insticken, men även jobba med att ha bollen centralt för att öppna upp kanterna. Så att den variationen måste vi ha och vi har så bra spelare så att det klarar vi. Om vi bara ser till att vi är på plats och att vi har kontakt och spelar bollen snabbt. Matchdagen,
som imorgon då. Mm. Hur ser den ut? När träffas ni? Var träffas ni? När är ni på plats på arenan? Jag tror det kan vara intressant för folk att veta hur det ser ut. Ja, vi har samma rutiner hela tiden. Och det samlas 2,5 timme innan match här på Kamratgården. Vi har en liten matchficka, vi har en matchgenomgång. Och sen så tar vi oss ner till Ullevi. Och där ska vi vara minst 90 minuter innan då. Så att, och där startar ju liksom proceduren med behandlingar och tejpningar och läsa in fasta situationer. Och så är det värmning då 45 minuter innan match. Och vissa, eller många spelarna går in i sin egen värld och gör sina egna rutiner. Ja, men så är, och det måste få vara så. Det är bara att låta dem vara. Ja, och det är bara att finnas där och... Någon liten instruktion kanske till någonting kring fasta eller någonting som har att göra med någon enskild spelare. Och sen brukar ju Micke ta ett snack igen då när vi vet hur de ställer upp. För vi får ju deras laguppställning och då kan vi bekräfta det som vi oftast redan vet. Nu är vi på Gamla Ullevi och hur var känslan, tankarna sist, eller första hemmamatchen, upplevelsen? Nu tänker jag inte på resultatet igen. Nej, det är bra att helhetsbilden. Ja, helhetsbilden. Alltså, det är ju, för mig var det den första matchen och det var lika grymt som jag trodde att det skulle vara. Mm. Samtidigt då kan man säga att man går ju in i den här bubblan och är väldigt fokuserad. Så att det är ju knappt man ser sina anhöriga på läktaren. Alltså. Nej. Kommer första 3 poängen imorgon? Absolut. Härligt. Stort tack Magnus. Tack själv. Då lämnar vi Kamratgården. Vi drar igång Bebbens Hörna imorgon cirka 5 i 5. Och vi har avspark mot Örebro 17:30.